Ja, men då tycker jag vi kör. Hej Mikael. Hej! Hej. Och hej till alla som tittar. Och det här är välkomna till en presentation av Mikael Svensson. Hans avhandling Hur klass gör skillnad. Klasspositionens betydelse för rasistiska och negativt särskiljande praktiker. Tidigare under åren har vi alltid bjudit in forskare för att presentera avhandlingar och då har det skett på plats. Men i och med pandemin har vi tagit en paus med detta. Men nu tänkte vi vara så här moderna och köra digitalt. Jag kan påpeka att den här föreläsningen eller presentationen kommer spelas in så att den som vill sprida vidare om den här jättebra avhandlingen kommer få chansen att se den vid senare tillfälle också. Och information om detta kommer upp vid senare tillfälle, men det kommer snart kan jag säga. Så håll utkik på vår Facebook-sida och på vår hemsida. Presentationen kommer att vara i 45 minuter. Efteråt finns det möjlighet att ställa frågor på själva streamen och så ska vi ha några proffsmoderatorer som kan lyfta upp frågorna. Jag heter Talle Winski och arbetar som biblioteksansvarig här på Mångkulturellt centrum i Fittja. Och så får jag säga välkommen till Mikael. Som kommer Stort tack. Du kommer prata i ungefär 40 minuter. Efter det kan man ställa frågor. Och jag ska inte ta så mycket av din tid, för jag tänker att det är så pass intressant ämne. Men jag vill bara läsa upp en liten recension från Aftonbladet om din avhandling, om det går bra. Och då är det Petter Larsson som var recensenten som skrev: "Jobbarna är rädda att invandrarna ska hota deras sociala status. De mer välbeställda oroar sig sällan för den saken. Det är en central idé när sociologen Mikael Svensson i sin färska doktorsavhandling Hur klass gör skillnad går i närkamp med hur rasismen silas genom klassamhället och gör upp med mytologin om medelklassens inneboende tolerans. Han har intervjuat 20 personer. Hälften tillhör den övre medelklassen. Läkare, arkitekter, ingenjörer, psykologer, någon enstaka lärarkatt bland hermelinerna. Och det bor i det välbeställda bostadsområdet Gullvivan. Den andra hälften är arbetare, frisörer, bilmontörer, brevbärare, butikssäljare, undersköterskor med mera. Och det bor i det välordnade arbetarområdet Blåklockan. Det är en kvalitativ mikrostudie som inte nödvändigtvis går att generalisera utifrån, men som pekar ut viktiga mekanismer bakom vardagsrasismen. Och på så vis fyller ett glapp. Vi vet redan från 50 och 11 studier att klasspositionen påverkar rasistiska attityder och handlingar. Men vi måste ju också förstå hur det går till. Tack Mikael. Då får du köra." Stort tack, Tal, för den fina introduktionen och delande där av Petters recension. Jag heter alltså Mikael Svensson och är lektor i sociologi vid Södertörns högskola. Och då ska jag prata här om min avhandling som kom ut 2019 vid Uppsala universitet. Och jag har tänkt idag att göra så att tanken är att det kanske är många som liksom tittar med lite olika ingångar på den här streamingen. Att vissa kommer från en mer akademisk kontext, andra från olika erfarenheter eller intresse för området från en mängd olika perspektiv. Och min förhoppning är åtminstone att det ska kunna ge någonting till samtliga. Skulle man sedan vara väldigt mycket mer intresserad av kanske de teoretiska perspektiven bakom eller någon specifik del så finns avhandlingen att ladda ner gratis på nätet. Och det går naturligtvis också att mejla mig om man skulle ha några frågor som man skulle vilja ställa om man inte hinner med det efteråt idag. Jag tänkte börja i bakgrunden till avhandlingen lite grann. Och då ska det sägas att den här bakgrunden då får relateras tillbaka 10 år i tiden ungefär. Jag började skriva på den 2011. Men jag skulle säga att mycket av det här är giltigt även idag. Kanske ännu mer i vissa avseenden. Men det jag tog liksom spjärn mot var att det finns en generell diskussion där arbetarklassen
oftare pekas ut som mer rasistisk än andra samhällsklasser. Och detta gäller såväl som politiska och mediala diskussioner. Jag ska komma tillbaka till det alldeles strax. Samtidigt som vi också vet att arbetarklassen i mycket högre grad har faktiska relationer och träffar personer med utländsk bakgrund i olika sammanhang. Vilket kan kopplas till var man arbetar, var man bor, men också i bredare mening sociala relationer i det fallet. Så här verkar finnas någon form av motsättning i det fallet. Och när jag började skrivandet av avhandlingen så var ju mycket diskussioner kring rasism kopplat till att Sverigedemokraterna växte fram mer och mer till exempel. Och att man ofta porträtterar detta som en form av arbetarklassfenomen i någon mån. Och att arbetarklassen som stödde dem eller brist på utbildning var orsaken och liknande. Och den bilden kanske har förskjutits något i takt med att Sverigedemokraterna har växt så mycket och normaliserats, så att det går inte längre att bara beskriva det som ett arbetarklassfenomen. Och normaliseringen har väl också gjort att det inte längre är så intressant att diskutera det som ett arbetarklassfenomen. Men man kan också se det andra diskussioner. När Trump valdes för första tillfället eller Brexit eller liknande, så blir det återkommande den här bilden av att det skulle vara den outbildade arbetarklassen som är mer rasistiskt lagd, och det är en förklaring till vissa politiska utkomster till exempel. Eller när det händer olika händelser eller annat av rasistisk art, så blir det liknande förklaringsmodeller. Det är en väldigt stor skillnad på bilden av Östermalmsbon och den som kanske bor på landet och har arbetarklassbakgrund till exempel. Men det här stöds också i någon mån även av forskningen som finns. Och den mest omfattande forskningen kring rasism och främlingsfientliga attityder är kvantitativt inriktat. Det vill säga att man gör de här typen av stora attitydundersökningar där väldigt många får svara på ett visst antal frågor eller värdera och gradera olika typer av påståenden. Man kanske får frågor som hur man ställer sig till att ha en granne som har utländsk bakgrund, eller om man ska ha rätten att bära slöja på offentliga platser eller liknande. Eller bara generellt i flyktingmottagning, vad man anser om det. Och där är det en genomgående tendens att personer med mer privilegierade klasspositioner är mer, vad man brukar kalla, toleranta, och där de som har arbetarklasspositioner oftare är mer negativt inställd när man mäter på de här skalorna. Och det gäller framför allt arbetarklassmän kan man säga. Och det är också skillnad kan man säga kön där, att Sverige i olika europeiska undersökningar brukar ofta då hamna ganska högt upp på toleransskalan i det här fallet. Vilket nästan enkom beror på att kvinnor i Sverige är mer positiva än framförallt i de södra delarna av Europa. Men många av de här studierna har kritiserats och ifrågasatts på olika sätt. Är det här kanske främst en fråga om att vilja svara korrekt, det vill säga att det är viktigare för personer med vissa klasspositioner att framstå som mer toleranta. Att det är liksom en form av identitet som är mer tätt knuten till vissa klasspositioner. Eller att det skulle vara en förmåga att svara mer korrekt. Man känner mer till vad som är politiskt acceptabelt att svara eller inte svara, eller liksom hur man ska svara och värdera olika påståenden för att framstå som korrekt. Man kan ju se att det har skett en ganska stor förskjutning idag till exempel någonstans efter 2015 och framåt, vad som anses vara liksom legitimt att uttrycka och vad som anses vara rasistiskt att uttrycka. Där saker som sades för 10 år sedan som skulle ha klassats som rasistiskt inte lika självklart gör det längre till exempel. Och att vissa grupper då är, att säga, har större förutsättningar att följa den här typen av glidningar. Och det finns också en fråga om, ja men visst, attityderna är väl en sak, vad man liksom svarar i ett frågeformulär eller vad man säger sig tycka, men hur är det då när det kommer till konkreta handlingar och faktiska möten med personer man anser har utländsk bakgrund? Så att det har varit den typen av invändningar som har funnits mot de här studierna. Och jag tänker egentligen inte ta ställning till dem nu, jag kommer återkoppla till det lite i slutet av föreläsningen. Men det man kan säga är ju att det visar i alla fall på att klass verkar vara betydelsefull på något sätt, men man vet inte riktigt varför eller hur klass skulle ha betydelse. Och det är också så att arbetarklassens rasism överlag är mycket mer studerad och teoretiserad, även när det kommer till andra typer av studier. Och detta gäller egentligen oavsett liksom från vilket håll man har studerat. Det här gäller, ja men egentligen
väldigt ofta att man har själva utgångspunkten att arbetarklassen är mer rasistisk, och därför är det också det man måste förklara hur det kommer sig. Så att klassteoretiker har i hög grad försökt att förklara då varför är det så att arbetarklassen är mer rasistisk och vilka orsaker är det som leder till rasister. Medans studier av mer personer med mer privilegierade klasspositioner inte alls har studerats eller teoretiserats i lika hög grad. Trots, skulle jag säga, att många av de traditionella klassperspektiv som används egentligen erbjuder förklaringar även till rasism bland mer privilegierade i det fallet. Men min utgångspunkt här har varit att det finns en bristande kunskap om varför klass har betydelse för olika typer av rasistiska handlingar. Och här har jag valt ett citat från en fransk filosof och teoretiker som heter Etienne Balibar, och han gör just poängen av att han tycker att det är meningslöst att bara prata om rasism som liksom ett fenomen i en specifik klass. Och så skriver han då att det framgår av alla undersökningar då att just vilka indikatorer man än väljer, och även om man beaktar då att de här kan ha liksom en tendens att förstora den folkliga rasismen eller missa förnekelsestrategierna hos bildande individer som är mer vana vid den politiska diskursens glidningar, som jag tangerade innan. Att det blir meningslöst oavsett att studera i en klass. Det som behöver göras är att försöka förstå och studera förekomsten av rasistiska attityder och beteenden i givna situationer som är karaktäristiska för en klasstillvaro eller en klassposition. Som arbete, fritid, förhållande till grannar, släkt, politisk aktivism. Och i min egen avhandling så kommer jag då, eller har jag fokuserat nästan uteslutande på frågor som är kopplade till arbete, relationen till kollegor eller till arbetsplatser och strategier på arbetsmarknaden är stort, och det egna boendet eller andra bostadsområden, hur man förhåller sig till dem. Och jag kommer framför allt i den här presentationen fokusera på arbete, även om jag också kommer tangera boende i det här fallet. Och den centrala utgångspunkten här är att inte försöka ge något svar eller liksom göra en bättre mätning av vilken klass som skulle vara mer eller mindre rasistisk, utan förstå hur klass har betydelse för olika rasistiska praktiker. Jag kommer komma tillbaka till vad jag menar med praktiker alldeles strax. Och då kan man säga att det här bygger egentligen på två utgångspunkter. Att det kan både vara så att rasism ser olika ut i olika samhällsklasser, och det kan vara så att beroende på klass så har rasistiska praktiker olika orsaker. Så att det kan man säga är de liksom två grundpelarna. Både att rasism har sig olika uttryck och kan ha olika orsaker beroende på klass. Och precis som Tal nämnde i inledningen där när han läste en del ur recensionen Aftonbladet, så har jag då intervjuat 20 personer, och bara då hälften har typiska arbetarklassyrken och bor då i ett välmående arbetarklassområde, respektive 10 intervjuer med personer som har betydligt mer privilegierade klasspositioner och bor i ett väldigt socioekonomiskt privilegierat område. Och de här är då valt att kalla blåklockan respektive guldvivan. Det här är ju alltid då fiktiva namn man ger för av anonymitetsskäl, så att de är stulna från de två avdelningen som fanns när jag gick på dagis för många år sedan. Och skulle man göra en liksom översättning av vilken typ av områden det här är, så skulle jag som i alla fall ursprungligen göteborgare säga att blåklockan är det mest välmående delarna av Kortedala, där det fortfarande är hyreslägenheter. Och när vi kommer till Gullvivan så pratar vi kanske snarare om Askim eller Örgryte eller något liknande i det fallet. Och då kommer ju det här att man måste definiera klass på något sätt för att kunna göra det här urvalet av vilka som ska intervjuas. Den socioekonomiska bostadssegregationen löser ju en del av problemet, att beroende på vilken klassposition man har så bor man i regel också på olika ställen, men den löser inte helt och hållet. Och för den klassteoretiskt intresserade så kan man säga att jag har använt en kombination av marxistiska och weberianska kriterier som liksom är de två stora klasstraditionerna inom sociologi, där jag har försökt att behålla det marxistiska exploateringsperspektivet, men sen också tagit in weberianska kriterier om liksom anställningsvillkor och graden av auktoritet på arbetsplatsen och yrkesfärdigheter. Och ska man då säga det här mer konkret,
så är det så att jag helt enkelt tittade i det, vad folk hade för liksom inkomster utifrån deklarationer och liknande, vad de hade för typer av anställningar och liknande. Det var liksom de viktigaste kriterierna för vilka som kategoriserades in som arbetarklass respektive mer privilegierad klassposition. Och det är inte så att jag försökte definiera två exakta klasser i det här avseendet som liksom går att avskärma helt, men det är tydligt att den ena gruppen som har konstruerats är betydligt mer klassmässigt privilegierad baserade på yrke i första hand. Och då kan man säga till exempel att lön har varit en sån faktor. Att det finns ingen av de som intervjuats med arbetarklasspositioner som tjänar mer än 350 000 per år ungefär, tror jag. Och det finns ingen av dem med mer privilegierade klasspositioner som tjänar under 480 000 per år. Och de flesta av dem tjänar betydligt mer än så i det fallet. Och Tall räknade ju upp några av yrkena här i inledningen. Ändå. Så att till exempel så är det brevbärare, undersköterska, affärsbiträde i det ena fallet, medan arkitekt, läkare, chefposition på större företag kommer i det andra området. Och innan jag ska komma in på själva resultatet alldeles strax så är det några sådana begrepp här som jag vill förklara innan. Och det ena är ju som står redan i undertiteln till avhandlingen då, att jag studerar rasistiska och negativt särskiljande praktiker. Och det syftar i det här fallet egentligen på att jag inte vill dra någon sån här absolut gräns eller hamna i en bred liksom, teoretisk diskussion om vad går exakt gränsen för vad som är en rasistisk handling eller inte och vad kan kategoriseras som rasism. Utan försök att fånga ett brett spektra av olika praktiker som kan som i någon mån baserat på att den man riktar den mot anses ha utländsk bakgrund negativt särbehandlar den här personen. Och sen finns det liksom ett brett spektra från vardagliga praktiker som jag inte skulle kalla för rasism. Medan andra av de här är definitivt typiskt rasistiska praktiker. Så att det är ett ganska stort spann av olika typer av praktiker som har studerats här. Vilket jag kommer återkomma till. Men det är ju viktigt här att tänka på att de flesta handlingar som de här personerna intervjuat beskriver är ju helt identiska oberoende av vilken person de riktas mot. Utan jag har ju fokuserat specifikt på de praktiker som kan definieras som rasistiska eller negativt särskiljande i det här fallet. Och den andra delen som är viktig här, det är det här med utländsk bakgrund som ni ser att jag nu har satt inom situationstecken här. Och det betyder att det här är ju inte någon absolut kategori, det finns ju en statistisk offentlig kategori, men det här har blivit ett samlingsnamn för den typen av kategorier som de jag intervjuat använder för personer som de liksom inte riktigt ser som svenskar i det här avseendet. Och det innebär då att de, ska man säga, man kunde lika gärna skrivit här helt enkelt, rasistiska och negativt särskilda praktiker mot personer som anses ha utländsk bakgrund. Så att det är det som har studerats. Det är liksom inte en fast kategori där den här gruppen med utländsk bakgrund har definierats mer än så. Och här kommer ju då ett ord som jag nu återanvänder hela tiden, det är det här med praktiker. Och praktiker kan ses som en form av handlingar och mer utbredda beteenden. Men praktiker är här använt som ett mer omfattande begrepp för att få ett väldigt stort spektra av olika typer av handlingar. Det kan handla om allt från handlingar som sker i stunden, hur man hälsar på någon eller säger åt någon, till mer utdragna typer av handlingar. Som att välja var man ska bo eller vilken skola ens barn ska gå på eller liknande. Så det är liksom en bredare definition för handlingar i det här fallet. Och det har också varit väldigt viktigt för mig rent teoretiskt att definiera praktiker som något som då sker i specifika situationer där man vill studera både de strukturella villkoren som omger den här situationen. Vad är det för strukturella villkor som är viktiga och centrala för att förstå den här praktiken i kombination med individuella faktorer som är kopplade till den enskilda individen, dess val, dess reflexivitet och så vidare. Som ett helt enkelt sätt att studera det som man ofta inom samhällsvetenskapen pratar om som relationer mellan individ och struktur i det här fallet. Och när jag började genomföra observationer och intervjuer framför allt så visade det sig att det blev en sån
enorm mängd olika typer av handlingar jag kunde se, eller olika typer av praktiker. Och för att kunna göra den här jämförelsen och kunna göra det mer analytiskt, så började jag kategorisera de här typerna av praktiker i mer övergripande terminologi i det fallet. För att liksom hitta samlingsnamn för olika typer av praktiker. Och då kan man säga att några av de här är teoretiskt konstruerade genom teori som man använde för att definiera det. Och andra var sådana som jag upptäckte under intervjuerna, att här beskriver de en typ av praktiker som jag måste hitta något namn för och beskriva. Och här ser ni ju på sidan att här har jag radat upp en massa olika sådana. Men jag kommer i den här presentationen hålla mig till 4 stycken specifikt. Och det är dels då det jag har kallat för exploaterande praktiker. Och med det kan man säga framför allt då när det handlar om ett sätt att ekonomiskt utnyttja någon i någon form av ömsesidig beroenderelation, men den ena tjänar på det här på ett mycket tydligare sätt. Det kanske är mest vanliga exemplet i diskussionen om rasism är till exempel när arbetsköpare köper arbetskraft men betalar mindre lön kopplat till att de man anställer anses liksom vara utländska arbetskraft eller liknande. Jag kommer komma tillbaka till samtliga de här praktikerna i konkreta exempel sen. Med exkluderande praktiker här avses olika sätt att försöka stänga ute personer man anser har utländsk bakgrund. Att liksom antingen få bort dem eller hindra dem från att komma in i olika sammanhang. Medan de undvikande är precis vad det låter som. Att man försöker undvika personer som har, man anser har utländsk bakgrund. Eller olika sammanhang där många anses ha utländsk bakgrund. Och slutligen då det jag kallar för korrigerande praktiker. Det vill säga olika typer av praktiker som riktas mot personer. Där man försöker förändra en viss beteende eller en viss handling utifrån någon form av normativ föreställning om att det inte passar in i Sverige eller att det är felaktigt i den här kontexten eller så gör vi inte i Sverige eller liknande. Och det behöver ju naturligtvis inte alltid klassas som en liksom negativ särskiljande praktik att försöka säga åt någon eller förklara något för någon. Men i de här fallen som jag använt det så är det väldigt tydligt att det dels inte är liksom någon primärt sätt att försöka hjälpa någon, utan det beteende man liksom anser man stör sig på olika sätt. Och att de är liksom inte är problematiska som sådana de här beteendena, utan att det är väldigt kopplat till vad som då anses vara någon form av normativ svenskhet eller liknande. Och som sista sak här så vill jag också säga det att utländsk bakgrund blir här en väldigt, väldigt bred kategori. De personer jag intervjuat gör stor skillnad mellan olika grupper som har utländsk bakgrund. Det är inte så att man pratar på samma sätt alltid om någon som kommer från Danmark, från någon som är född utanför Europa till exempel. Och där kan man väl säga i mitt material att de grupperna som det framförallt fanns absolut mest negativa uppfattningar om, det var då de som uppfattades vara antingen muslimer eller som de liksom kategoriserades som somalier på något sätt. Det är kategorier som också kan överlappa varandra i det fallet. Och sen kommer det upp specifika andra grupper som också nämndes i vissa fall. Jag kommer tangera det på slutet av presentationen här. Och om man tittar liksom då det man ofta kallar för liksom något empiriskt mönster. Vad hittar man i det här materialet man samlar in? Vad var det för typer av handlingar och praktiker de beskrev? Så kan man säga att det fanns ett sådant mönster som återkom egentligen oberoende av vilket område jag studerade. Oberoende om det handlade om boendet eller om det handlade liksom hur man betalade sig grannar eller om det handlade om kollegor på arbetsplatsen. Och det är att inom de med arbetarklasspositioner så var det vanligare att man försökte exkludera eller undvika personer med utländsk bakgrund. Och jag kommer visa konkreta exempel alldeles strax. Medan de med mer privilegierade klasspositioner gjorde också det. Alltså det här, de här praktikerna återkom där också. Men det var ännu vanligare att man korrigerade praktiken istället. Snarare än att framförallt undvika någon så sa man åt hur man tyckte att den skulle bete sig i olika sammanhang. Och att bland de med mer privilegierade klasspositioner så förekommer också exploaterande praktiker. Vilket inte förekom bland de med arbetarklasspositioner på samma sätt. Och det här var liksom ett övergripande mönster som liksom återkom väldigt tydligt i intervjuerna. Och när man försöker förklara rasism eller titta på den typen av teorier som kopplar klass till olika typer av rasism, så har de framför allt
kopplats till arbetsmarknaden på olika sätt och vad man då skulle kunna beskriva från en marxistisk idétradition som olika typer av klassintressen. Och det vill då säga att det finns en möjlighet för kapitalister eller arbetsköpare att utnyttja billig arbetskraft medan de som behöver sälja sin arbetskraft och tillhör arbetarklassen är mer rädda att förlora sin liksom position på arbetsmarknaden eller bli konkurrensutsatt eller få sämre villkor eller förlora arbetet och liknande. Och att det har varit de traditionella förklaringarna. Och jag har tittat på det i mitt material också. Det finns de dragen i materialet. Och där kan man väl då säga att det här är ju inte ett urval klassmässigt mellan kapitalister och arbetare eller de som äger stora företag och de som bara kan sälja sin arbetskraft. Utan det här är ju framför liksom ett bred grupp där den absoluta majoriteten, även bland de som har privilegierade klasspositioner, säljer sin arbetskraft. Men de har ofta mer privilegierade klasspositioner och kanske gemensamma intressen med arbetsköparna i form av liksom högre positioner, högre löner i det fallet. Men det fanns ändå de här klassiska exploaterande praktikerna just där man försökte skaffa sig billigare arbetskraft. Och jag tänkte visa ett sådant exempel här. Och då är det Håkan som har en hög chefsposition. Där det då dels ingår i hans jobb att anställa personal. Och rimligtvis är det bra att anställa både personal som fungerar men också förhållandevis billig personal för att kunna öka vinsten i det fallet. Och i det här citatet så pratar Håkan om när han då försöker anställa den personalen som kan sägas vara längst ner i den här företagshierarkin. Där handlar om då personer som med ganska dåliga arbetsvillkor, väldigt mycket baserat på bonus för att de lyckas sälja, helt enkelt står i gallerier eller liknande och försöker få kontakt med er för att de vill sälja någonting till er från det här företaget. Och Håkan då pratar ju om det här som att väldigt positivt att ha invandrarungdomar till de här jobben, som ni kan se i det här citatet. Han säger själv att det här är inte de mest glamorösa jobben, men han tycker inte de är dåliga och egentligen ganska bra jobb. Men det han menar är då att de här jobben är de som är invandrarungdomar, som man kallar det, benägna att ta. Och de är beredda att jobba hårdare för de här, för de är inte lika bortskämda som de svenska ungdomarna i det här fallet. Så det han indirekt säger är ju att en anledning att de liksom kan ha de här jobben med de här villkoren, det är att det finns då vad han beskriver som invandrarungdomar som är beredda att ta de här arbetena till skillnad från de svenska ungdomarna. Men det som blir väldigt tydligt i det här fallet är att Håkan tycker själv att han ger dem en chans och han nämner också att många andra vill inte göra det på arbetsmarknaden och liknande och att det förekommer diskriminering mot folk med utländsk bakgrund på arbetsmarknaden är han också överens om. Men han ser ju det då snarare som att han hjälper dem. Men det som blir väldigt tydligt här är ju att den enda gången han pratar positivt om den här invandrarbakgrunden, det är just till de här jobben som finns längst ner i hierarkin. Motsvarande argument att de skulle vara hårdare eller vara mer ambitiösa återkommer aldrig när vi pratar om positioner högre upp inom företaget. Då vänds istället invandrarbakgrunden hela tiden till en nackdel i de fallen. Så det här menar jag är en typisk form av liksom exploaterande praktik där man då anställer invandrarungdomar till sämre villkor än svenska ungdomar i det här fallet. Och det jag håller på att titta på nu som inte finns med så mycket i avhandlingen, det är att även försöka utveckla det här till att diskutera det i relation till att ha till exempel städhjälp hemma eller någon som renoverar ens badrum eller ens uppfart eller liknande. För det finns också materialet liknande resonemang där många med dem med privilegierade klasspositioner talar om det som ett sätt att hjälpa folk in på arbetsmarknaden och liknande. Men det blir också väldigt tydligt under intervjun att det är ju också billigare än att anställa svensk arbetskraft i vissa av de här fallen. Och rent teoretiskt då så är det här separerat på det som man kan kalla för primär eller sekundär rasifiering. Och det innebär att rasifiering här är en form av liksom särskiljande baserat på föreställningar om kultur, etnicitet, bakgrund, utseende etc. Där den primära handlar om när arbetsköpare anställer personal till lägre löner eller sämre villkor. Medan den sekundära rasifieringen handlar om när personer som har positioner de säljer sin arbetskraft försöker liksom exkludera konkurrenter om arbetstillfällena. Och den här typen av exkluderande praktiker förekom då mer bland de arbetarklasspositioner där det fanns, inte bland alla, men bland vissa av de intervjuade så var man orolig
att det skulle finnas en konkurrens från personer med utländsk bakgrund som skulle kunna leda till att arbetsvillkoren blev sämre för en på olika sätt. Det kunde ingen vara direkt orolig att förlora sitt jobb. Och då ska det också sägas att jag bara intervjuade personer som vid intervjutillfället hade ganska stabila positioner på arbetsmarknaden och hade varit på samma arbetsplats minst 2 år. Men de var oroliga på sikt att det skulle liksom bli sämre villkor på inom de yrkesbranscher där de befann sig, som en konsekvens av detta. De med mer privilegierade klasspositioner kunde också uppleva att det fanns konkurrens om arbetstillfällen från utländsk arbetskraft. Inte så många som redan bodde i Sverige, men att det kom folk från andra länder och sökte samma jobb. Särskilt om det handlade om de mest prestigefulla jobben så kunde man känna att det fanns konkurrens. Men där beskrevs det oftare som en form av liksom globalt rättvist utbyte och som att de befann sig på en global arbetsmarknad där de själva också hade samma möjligheter att flytta till andra länder och söka jobb. Och den största skillnaden var att de med mer privilegierade klasspositioner upplevde aldrig att den här konkurrensen skulle leda till sämre arbetsvillkor. Utan snarare var det så att det här ingick liksom i redan privilegierade yrken som man inte trodde skulle försämras av detta. Men jag ska ge ett exempel då på, ja men vad gör då? Men Anders här som är brevbärare har en dels en generellt sett väldigt negativ bild av personer med utländsk bakgrund och inte minst personer som kommer från Asien exempelvis, som man då anser dels ofta jobbar svart eller liknande. Men han menar också där han tidigare jobbade i restaurangbranschen som han arbetade innan han blev brevbärare. Att ja, men där är det så, där är det så många som har utländsk bakgrund som äger restaurangerna, så de kommer aldrig anställa någon som är svensk eller liknande. Och det finns då en restaurang, en indisk restaurang i Blåklockan till exempel, där han retoriskt säger att tror du att någon någonsin skulle anställa en svensk där till exempel. Och saken är ju den att Anders har ju ganska lite möjlighet att rent praktiskt, även om man anser det här och tycker det är fel och på olika sätt försöker han då motverka personer med utländsk bakgrund på arbetsmarknaden. Men hans utrymme är ju ganska begränsat. Det finns väldigt få saker han kan göra. Så att det han gör i praktiken är att han säger att ja, men när jag får reda på ett jobb så då kommer jag bara berätta det för det han kallar etniska svenskar. Jag kommer inte berätta det för någon annan med utländsk bakgrund eller liknande. Det blir liksom hans sätt att föra någon form av etnisk kamp kring arbetstillfällen i det här fallet. Men annars var det ganska få som jag nämnde som var direkt oroade för sina arbetstillfällen. Däremot så fanns det flera som hade arbetarklasspositioner som var oroliga för att statusen på den egna arbetsplatsen skulle försämras om för många med utländsk bakgrund arbetade där. Och Milan som jag har ett exempel här har själv då som man säger det utländsk bakgrund. Han är född i forna Jugoslavien och kom till Sverige när han var ganska ung. Och han arbetar som frisör. Men han argumenterar under intervjun flera gånger för att ska han kunna få jobba på en frisörsalong där han vill jobba, än där man får utföra lite mer avancerade, lite mer ska man säga, klippningar som tar tid och framförallt klippningar som man kan ta mer betalt för. Då är det helt nödvändigt att flera av de andra frisörerna uppfattas som svenskar av kunder. Annars kommer inte kunderna dit. Då blir det som man säger en invandrarfrisörsalong där bara invandrare som vill då klippa sig väldigt snabbt och kort som vi skriver, de kommer dit. Så att i hans fall så blir det en hel strategi på arbetsmarknaden att försöka söka sig till arbetsplatser där det jobbar många andra som liksom har svenskt utseende eller uppfattas som svenska. Och i Milans fall skulle jag säga att det beror väldigt lite på uppfattningar om personer med utländsk bakgrund, att han skulle vara väldigt negativt inställd till dem eller något annat. Det finns liksom inget sånt som kommer fram under intervjun överhuvudtaget. Utan snarare upplever han det att framförallt i att svenska kunder som klipper sig har den här rasistiska föreställningen kring beroende på hur personalen uppfattas, så blir det här för honom då en nödvändig strategi. Charlotte som säljer skönhetsprodukter, hon resonerar på ett liknande sätt. Men hos Charlotte är det väldigt tydligt också att hon själv har en väldigt negativ bild av då framförallt vissa grupper med utländsk bakgrund. Hon tycker exempelvis inte att det går ihop att vara, som hon kallar det då, muslimskor, alltså kvinnor som kvinnliga muslimer.
som ska jobba med skönhetsförsäljning. Det är liksom inte bra för en affär att ha dem där. Det passar inte in i det fallet. Det går liksom inte ihop med deras tro enligt Charlotte i det fallet. Så att här får man ju säga att det är kanske en kombination av liknande. Att hon tror också att det påverkar vilka kunder de kan få i det här fallet. Men det är också väldigt tydligt att det här är också baserat på islamofoba föreställningar som Charlotte själv har i det här fallet. Och för Charlotte blir det både en fråga om vilken arbetsplats hon kan tänka sig att arbeta på. Men ännu mer för Charlotte så har hon olika typer av undvikande strategier gentemot vissa kollegor. De jobbar ofta två och två och de har viss provision beroende på hur mycket de säljer. Och baserat på det så försöker hon att ordna på olika sätt så att hon kan jobba oftare med andra säljare som då av kunderna skulle uppfattas som svenskar. Hon har ingen rätt att lägga schemat själv. Hon har ingen sån position där hon kan bestämma över detta. Men hon tar till exempel inte pass om hon blir inringd för att jobba extra. Om det inte är rätt person som jobbar de passen. Hon försöker också på olika sätt prata med cheferna om det ibland. När det kommer till vilka de ska anställa. En form av försök till någon form av organisationsexkluderande praktiker. Eller liknande. Men den här rädslan för status är väldigt mycket tydligare bland de med arbetarklassyrken. Bland de med mer privilegierade klasspositioner är det många gånger så att man uppfattar att ja, men om vi får personer som har utländsk bakgrund som söker den här tjänsten, ja, men det är ju status på vår arbetsplats. Eller spelar ingen roll alls. En av de som intervjuat är arkitekt till exempel. Och hon menar ju tvärtom att det är jättebra om det kommer någon med utländsk bakgrund. Det visar hur attraktivt det här arkitektfirman är på olika sätt. Men det här är en rädsla som får liksom konsekvenser för strategier på arbetsmarknaden och i vissa beteenden mot kollegor som har man anser har utländsk bakgrund. Och det andra då tydliga, det här kan man säga då, här har vi undvikande och exkluderande praktiker bland de arbetarklasspositioner i första hand. Vi har de exploaterande bland de som har mer privilegierade klasspositioner. Den kanske tydligaste skillnaden, det är i situationer när man möter personer med utländsk bakgrund som man inte tycker beter sig på ett sätt som man vill av någon anledning. Eller man tycker överhuvudtaget att de inte riktigt hör hemma där bara just för att de har utländsk bakgrund. Så är det väldigt tydligt att de som har privilegierade klasspositioner, de försöker korrigera de här beteendena de ogillar. Medan de med arbetarklasspositioner hellre försöker undvika hela situationen i det här fallet. Och det här gäller både i bostadsområdet och det gäller på arbetsplatsen. Nu valde jag bara några exempel från bostadsområdet bland de med privilegierade klasspositioner för att de är så tydliga de här exemplen. Och det första här ser vi då Göran som bor i Gullvivan. Och Gullvivan ligger så att det finns liksom ganska vacker utsikt. Det finns lite vatten och så att titta ut mot. Och han blir oerhört upprörd då när han fick in en person som ville ha en parabol som han tyckte delvis skymde hans utsikt i det här fallet. Och det intressanta blir ju här då att det inte bara säger den här parabolen som man kanske kan förstå liksom tar bort stora delar av solen under halva eftermiddagen och även då påverkar utsikten. Utan själva argumentet för varför han säger åt den här grannen att plocka ner parabolen är att nu är han faktiskt i Sverige. Och då får han acceptera och titta på de tv-kanalerna som vi visar här. Då spelar det ingen roll att han vill kunna veta vad som händer under liksom konflikten i Kosovo. Exempelvis i det fallet. Eller Eva som har en granne som lagar persisk mat. Som hon då tycker luktar så mycket så att hon säger åt den här grannen att hon kan liksom inte hålla på och laga den här maten hela tiden. För de här dofterna hör liksom inte hemma här. Det ska inte lukta som en persisk restaurang i Gullvivan och liknande. Och Eva själv tycker att det här är ett sätt att hjälpa då den här grannen som hon har. Genom att försöka förklara att ja, men här i Sverige kommer det bli andra som blir arga på det också annars. Det hindrar dock inte att Eva själv sen när hon ska ha bjudning hemma vid ett tillfälle frågar den här grannen om hon kan få lite recept som själv kan laga dem vid ett annat tillfälle i det fallet. Och här har jag tagit ett citat också från Katarina som då menar att, ja, men att man ska inte störa sina grannar. Det måste man bara lära sig i Sverige. Särskilt i ett sånt här område där nästan alla är svenskar, säger hon. Gullvivan bor i ganska få då de anser har utländsk bakgrund i det här fallet att vara. Och en viktig anledning tror jag till att förstå de
den här skillnaden där de med mer privilegierade klasspositioner korrigerar beteenden, medan de med arbetarklasspositioner kanske snarare undviker. Ja, men det är att de har maktpositioner ofta som gör att de kan säga åt eller har möjlighet. Speciellt på arbetsplatsen är det väldigt tydligt att de med mer privilegierade klasspositioner träffar kollegor med utländsk bakgrund oftare i ett liksom överläge eller annat. Man har liksom en form av auktoritet på arbetsplatsen genom sin yrkesposition där man kan säga åt andra vad de ska göra. Men det går ju inte att förklara varför det ser ut så här i Gullvivan på det sättet. Och det här har jag lite svårt att förklara även i avhandlingen. Jag menar, en anledning kan vara antalet, att det numerära övertaget är så pass så att säga, litet som man tycker att man har rätt att säga till. En del kan vara den här vanan av att bli åtlydd, att faktiskt få igenom det. För att det intressanta med både Eva och Göran här är ju att de får de här grannarna att ändra sina beteenden och ta bort den där parabolen eller sluta laga persisk mat lika ofta eller se till åtminstone att den inte luktar lika mycket i det här fallet. Men framför allt så är det väldigt tydligt att det finns en form av väldigt starka etablerade normer i Gullvivan runt vilka beteenden som är accepterade, vilket går tätt ihop med att Gullvivan ligger i Sverige. Och jag har i avhandlingen då kallat det här för normcirklar, där jag pratar om faktiska och föreställda normcirklar. Och där föreställda normcirklar bygger helt enkelt på att man har en föreställning om att många andra delar den här uppfattningen. Det kan gälla till exempel att man har en föreställning att om en svenskar delar den här uppfattningen eller liknande. Men också faktiska normcirklar där man vet att andra personer man träffar och umgås med stödjer det här på olika sätt. För er som eventuellt läst Bernit Andersson så kan man säga att de här föreställda normcirklarna ligger då ganska nära det här med Imagine Communities till exempel. Hur ser det då ut bland de som bor i Blåklockan? Ja, men jag skulle säga att det är en jättestor skillnad i att det är färre beteenden man blir irriterad på. Det förekommer mycket färre korrigerande praktiker. I de fallen, det finns framförallt en gräsmatta i Blåklockan som är många använder på sommaren och där många då som anses utländsk bakgrund använder den här, och det kommer människor från ganska många olika områden i närheten och använder den här gräsmattan. Och Anders som jag nämnde tidigare exempel, han är jätteirriterad på det här och liksom pratar som det som en ockupation från Mellanöstern och liknande, men han gör liksom ingenting åt eller agerar annorlunda. Det enda han säger är att ja, men jag använder inte den gräsmattan, jag åker till ett annat område, de där tänker jag inte vara med. Men ett annat återkommande tema som knyter an till det här med status igen och status på arbetsplatsen, det är att man associerar Blåklockan ofta positivt, för man har liksom flyttat till Blåklockan från ett område man tyckte var sämre. Blåklockan är liksom ett steg uppåt i bostadshierarkin. Och detta associeras i ganska hög grad med att det bor fler svenskar, som man kallar det, än där man bodde tidigare. Och Gunnar då är orolig för att det ska komma in för många som har invandrarbakgrund i området. Det är okej med några, men det får inte bli för många. Det här får inte bli ett invandrarområde. För då kommer det uppfattas som ett sämre område. Och han själv säger någonting att ja, om de inte är för kulturellt olika kan jag nog liksom stå ut med det i någon mån om de anpassar sig och så vidare. Men han är ändå orolig att det här ska liksom bli en svängning. Och då säger han att ja, men då kan det nog finnas ganska många som vill flytta härifrån. Det vill säga lagom många med utländsk bakgrund är okej. Men hos Charlotte som jag nämnde och använder här igen för att visa på likheten mellan hur det var på hennes arbetsplats och det här bostadsområdet. Hon menar att hon vill att Blåklockan ska vara ett bra område för sina döttrar att bo i, och hon oroar sig därför att så många med utländsk bakgrund använder den här gräsmattan på sommaren. Det gör att hon ofta dels undviker att hon inte vill ha flickorna där som en form av föreställning om och säga den farliga utländska mannen, men också att hon är orolig att om för många kommer till Blåklockan och direkt behöver inte bo där men vistas i Blåklockan, då kommer inte Ella och Fia kunna få dit sina kompisar, för deras föräldrar kommer inte vilja släppa dem till ett område där det bor för många med utländsk bakgrund. Det vill säga att man placerar liksom föreställningen och en hierarki där associationen att utländsk bakgrund är så negativ så att de för många har det, så kommer också liksom det falla tillbaka på en själv i någon mån i det här fallet. Alltså en form av upplevd, hur man upplever andras värdering av status i det här fallet. Och jag ska avsluta med några poänger. Det här var ett försök att visa på det här empiriska mönstret med de olika typerna av praktiker i några konkreta sammanhang och hur då de här intervjuat uttrycker sig och resonerar runt det. Men
För att säga några saker ska jag säga att det är stor skillnad som jag nämnde i relation till olika rasifierade grupper som man då kallar, alltså grupper som särskiljs, olika grupper, alltså olika typer vad man tycker av utländsk bakgrund i det här fallet. Det spelar väldigt stor roll om personen anses vara muslim eller kommer från Somalia eller om den skulle komma från Danmark eller Tyskland eller Polen. Det finns liksom olika graderingar i det här fallet. Men de typer av föreställningar och uppfattningar som kommer fram ser ungefär likadana ut oberoende av klassposition. Man pratar om muslimer på ungefär samma sätt bland de med privilegierade klasspositioner och de med arbetarklasspositioner i det här fallet. Möjligtvis finns det lite fler negativa uppfattningar bland de med arbetarklasspositioner, men själva bilderna, föreställningarna, stereotyperna är väldigt likartade och visar hur utbredda de här är i någon mån. Så att skillnaden i praktiker kan inte förklaras med det, utan det är snarare då de strukturella villkoren för olika praktiker som varierar. Det innebär att liksom klass villkorar i vilka sammanhang och situationer som man träffar personer med utländsk bakgrund och vilka personer man träffar med utländsk bakgrund i det här fallet. Och jag nämnde här då det här med föreställda och faktiska normcirklar, att det finns liksom etablerade normer som man upplever att även andra delar kring specifika grupper. Däremot, om föreställningen om utländsk bakgrund är likartad, så finns det däremot olika typer av antirasistiska logiker. De som har arbetarklasspositioner betonar i mycket högre grad likhet med personer med utländsk bakgrund. Det vill säga, vi är alla människor, det finns bra och dåliga människor i alla grupper. Framförallt återkommer många till att man ska inte dra alla över en kam. Vilket också blir en viktig del, för att bo man på ett ställe där ganska många har utländsk bakgrund eller på en arbetsplats, som Anders, som är den som har absolut mest negativa uppfattningar om utländsk bakgrund, måste fortfarande, där han arbetar innan, vara på en arbetsplats där det ska fungera. Och då kan han använda det att, ja men inte den här vännen eller annat, man ska inte dra alla över en kam. Medan de med privilegierade klasspositioner i mycket högre grad betonar fördelen med många olika kulturer. Det är kulturutbyte, man lär sig saker, man kan testa på andra kulturer. Men där blir det ganska tydligt att det finns en kontrast till när den här, ska säga, olika typer av kulturer finns på avstånd, där man är ute och reser eller äter på en restaurang eller testar på någonting annat från ett visst land, jämfört med när det skulle flytta in i gullvivan eller på den egna arbetsplatsen. Då ska jag säga att de snarare i konkreta praktiker är mycket, mycket snävare av vad som är acceptabla svenska beteenden. Jag vill som sista sak också säga att jag tror att det är viktigt. Och det här tror jag är en central poäng i allmänhet. Att ska man förstå rasism och annat. Och nu har jag inte diskuterat så mycket runt rasismens orsaker här. I det fallet. Så måste man också relatera till att det redan finns strukturella villkor. Som människor verkar under i det fallet. Till exempel finns det tydliga etablerade. Både liksom klassade men också rasifierade hierarkier. På arbets- och bostadsmarknaden. Eller på arbetsplatser. Och det gör att vill man, som till exempel Milan, försöka avancera uppåt som frisör, få roligare klippningar eller annat. Eller andra typer av uppåtgående klassmässig mobilitet, oavsett om det är arbete eller bostad, så kommer det innebära att man relativt oberoende om uppfattningar om personer med utländsk bakgrund ändå kommer flytta ifrån dem och i någon mån blir det en form av undvikande praktiker i det fallet. Tack vare hur verkligheten är strukturerad redan från början. Jag tror att det är oerhört centralt här att även försöka förstå olika typer av identitetsneutrala liksom mekanismer och orsaker som inte är direkt kopplade till rasism utan handlar om ojämlikhet i mycket bredare mening. Det är jättetydligt på arbetsplatsen att de mest negativa eller mest ofta särskiljande praktiker mot kollegor i arbetarklassyrkena, de sker på bland personer som upplever att de har väldigt lite att säga till om på den egna arbetsplatsen. Inte kunna kontrollera sina egna arbetsuppgifter. Där det är ett väldigt stor personalomsättning. Så det innebär att man inte lyckas etablera mer längre samarbetsformer till exempel. Eller liknande. Så att det är ganska tydligt hur traditionella villkor på liksom arbets- och bostadsmarknaden är centrala också. Om man ska förstå rasism i det fallet. Och jag skulle som sista poäng säga att alltså frågan om vilken klass som är mer eller mindre rasistisk är mer eller mindre en felaktig fråga. Jag tror att det är oerhört svårt att mäta. Jag tror också att den typen av olika antirasistiska logiker gör att de med mer privilegierade klasspositioner kommer få högre poäng i de här attitydundersökningarna oavsett hur det ser ut med faktiska praktiker sen. För så är liksom mätningen villkorad i någon mån
Och jag tänker inte säga vilka som är mer eller mindre rasistiskt. Det finns rasism definitivt oberoende av klassposition. Men frågan som borde ställas är nog snarare just, alltså vilka olika typer av rasistiska praktiker och hur har klass konkret betydelse i det här fallet? Snarare än att fastna i den här mätlogiken i det fallet. Nu har jag lite fult dragit över ett par minuter på tiden här. Så stort tack för att ni tittade och lyssnade. Tack så mycket, Mikael. Hoppar jag in här direkt. Och vi har faktiskt redan fått en fråga av en Fanny som nu har jag uppe så här fyra skärmar och försöker vara teknisk. Så vi får se hur det går här. Men hon undrade när du skulle intervjua dessa två olika grupper. Sa du att det var just att du skulle intervjua om deras rasism eller rasistiska praktiker och så vidare? Nej. Hur reviserar du? Ja, men det är en jättebra fråga och det där var lite av ett dilemma för man, den här är ju etikprövad också, själva studien, och då måste man få det som kallas ett informerat samtycke, det vill säga att man måste berätta vad studien handlar om och varför människor är med i den och annat. Och då försökte jag liksom hitta en förklaring, för jag vill ju se om de här, alltså om det överhuvudtaget var viktigt för dem, att spelade personer med utländsk bakgrund, spelade den bakgrunden någon roll överhuvudtaget eller inte? Kom det här upp? Så att jag vill ju från början ställa frågor som mer handlar om arbetsmarknaden i stort och hur deras arbetsdagar såg ut, vad de tyckte om sitt bostadsområde och se om det dök upp som ett problem. Och det gjorde att jag hade någon formulering i brevet till dem som handlar om att ja, men under globaliseringen så är det många som flyttar mellan olika länder och stannar kvar och byter ställen de bor på och annat. Har det någon påverkan på ditt vardagsliv ungefär? Så att jag berättade inte det innan att det skulle handla specifikt om det. Däremot om det inte kom upp så att de inte ens började prata om personer med utländsk bakgrund och det var intresserad, då var jag tvungen att ställa mer direkta frågor om det i det fallet. Så. En annan fråga är från Faisa som säger ju, Milan som var frisören är ju fortfarande en vit man. Han var ju från Bosnien. Påverkar det, tror du, hans synsätt? Ja, men det tror jag. Det är en jätteintressant aspekt det här, och det knyter ju an till de här liksom hierarkierna, att det spelar ju roll också vilken utländsk bakgrund man har i det fallet. Jag tror i och för sig att Milan själv skulle tycka det var jobbigt ens att ha andra kollegor då som var från forna Jugoslavien han själv var. Och det var ju något han undvek, han hade även kompisar därifrån som hade det, och de skulle inte kunna starta det här tillsammans till exempel. Så att, och han var ju tydlig själv med att han, även om man i någon mån kanske skulle kunna passera som vit man och det finns grader, så passerar han inte fullt ut i alla fall, utan han sa ju det att nej, men just det att jag är invandrare själv, det gör att det funkar inte om jag inte har så att säga svenskar som otvivelaktiga svenskar som liksom passerar i det fallet. Därmed förstår jag frågan. Jag tror att det finns skillnader och grader här som är viktiga. Att det spelar både liksom kopplat till hudfärg, var man kommer från, eller hur kulturellt avvikande det anses i relation till någon svensk norm till exempel. Jag tänkte på det du pratade om, norm. Alltså, var det även så då att till exempel Milan är ett bra exempel på hur normcirkeln även styr den som inte ser sig som svensk då? Ja, men det tycker jag att det finns en sån, dels det är ju svårt att veta vad som är liksom föreställt och faktiskt i det här fallet hur det verkligen ser ut, men åtminstone finns det en väldigt stark föreställd normcirkel om, som då ingår i att väldigt många som man själv vill ta av dem från, men jag menar att många andra liksom fångas av. Där kunder så generellt, när det kommer i alla fall inom frisör, liksom, när man väljer frisör, väljer svenska frisörer helt enkelt. Att det signalerar någonting med kvalitet och status och finare i det fallet. Så att det är i alla fall ett uttryck för någon form av föreställd normcirkel. I vilken grad den är faktiskt har jag inte studerat. Så. Vi har en fråga här från Ori. Rent metodologiskt, hur kändes det för dig att få lyssna på sådana här vidriga uttalanden, och vad gjorde du i sådana fall? Och jag tänker kanske i din roll som forskare och så vidare. Ja, men det är också en jättebra fråga. Det fick jag faktiskt, jag tänkte inte så, eller man går så mycket in i någon form av forskarroll, och jag var ju mer orolig för när jag började att folk inte skulle våga
uttrycka den här typen av åsikter, eller att de skulle liksom försöka, att de inte skulle berätta om de hade väldigt negativa uppfattningar eller hade liksom gjort vissa handlingar eller liknande. Så att någonstans kommer in i rollen där man nästan hamnar, att det också, man blir liksom glad att de berättar och känner att de är trygga och kan prata om det här på olika sätt, och kanske skala bort ibland innebörden av vad de säger senare. Och jag försökte ju hålla mig neutral, och så att det, för mig var det oerhört viktigt att de skulle våga prata om det här och våga uttrycka det på olika sätt. Och där är ju naturligtvis då en etisk fråga. Finns det någon gräns? Kan man sitta still som forskare och säga vissa saker? Och ja, den gränsen passerades inte under intervjusituationen, så att jag avbröt någon eller sa, men liksom, vad menar du? Eller så kan du väl inte tycka. Men det är klart att det finns någon gräns. Säger någon att man borde döda alla de här jävlarna eller liknande. Så det, någonstans finns en smärtgräns. Och sen tror jag inte heller man kan bortse från att jag passerar ju, de var ju absolut inte säkra. De trodde ju inte att jag delade deras negativa uppfattningar. Det var ganska tydligt att de blev ganska prövande. Speciellt om en privilegierad klassposition liksom testade fram. Kan jag säga det? Kan jag fortsätta? Men de var ju aldrig oroliga för att jag skulle ta illa upp i meningen att jag skulle vara en av dem som blev tilltalad eller kritiserades. Där tror jag inte man kan bortse från en position som liksom passerar som vit svensk intervjusituationen i det fallet. Känner du någon skillnad hur de olika grupperna tilltalade dig? Som, alltså när du var där, alltså var det någon mer rädsla hos den privilegierade gruppen att liksom misstolka mig inte eller något sånt där? Ja, och det tycker jag det skulle vara jättespännande att skriva mer om, i och med att det också knyter an så mycket till den här liksom kvantitativa forskningstraditionen som jag tror har bidragit med viktiga saker. Men att jag tyckte att det var tydligare att de var oroligare till en början av att liksom, ska man säga, trassla in sig, att bli kategoriserad för att inte säga rätt eller annat. Alltså det ena är ju de här mer direkt negativa åsikterna, men de kan vara mer oroliga, får man säga så? Eller liksom att vilja använda rätt liksom begreppslig terminologi och liknande. Är det utländsk bakgrund man säger, eller ska man säga något annat och liknande? Den ängsligheten upplevde jag som större, men jag upplevde samtidigt att när jag väl intervjuerna kom igång, att de ändå, tror jag, vågade liksom säga vad de tyckte och tänkte. Det fanns samma typ av ängslighet hos båda grupperna, tycker du? Eller var det mer? För du pratade i början om den här privilegierade gruppen som kanske vill sätta sig, vara lite mer, ja, men, inom det här att vi ska säga rätt saker och sånt där. Men fanns det en viss typ av ängslighet hos även den andra gruppen? Ja, men det gjorde det, och det här, men den var tydlig ändå hos de med privilegierade klasspositioner. Framförallt runt det här vad man får säga eller inte säga. Sen tror jag samtidigt att det här har ju forskare som har studerat klass ganska olika uppfattningar om. En del har ju haft uppfattningen att det ibland kan vara svårare att nå vissa grupper av arbetarklass, för de kanske känner större distans till den akademiska världen eller tycker det är märkligare med den här forskaren eller liknande. Jag upplevde ju tvärtom ändå. Det var procentuellt var det mycket lättare att få tag i personer med arbetsklasspositioner som ställde upp. Det var färre som sa nej. Och jag upplevde dem också som mindre ängsliga under intervjusituationen. Men det förekom ju, men kanske ännu mer frågor om liksom vad det här var för något egentligen och liknande, än, ska man säga, det mer begreppsteoretiska runt fältet. Så. Jag fattar. Vi har här en fråga från en annan. Jag är sjuksköterska och bland annat jobbat i äldreomsorgen. Där är vårdbiträden och undersköterskor ungefär 90% av utländsk bakgrund. Ska det dåliga villkor i äldreomsorgen förstås utifrån ras eller klass? Jag tänker framförallt att de måste ju i alla fall, så att säga, bekämpas eller förbättras genom en tanke runt klass. Man måste försöka se till den, och det är den kampen som får föras runt om villkoren. Ja, sen att det kan, alltså den typen av föreställningar kan påverka eller inte villkoren, det tycker jag, det går ju inte att utesluta tyvärr, att det är så, att det finns en sån rasistisk logik. Det har jag inte studerat, jag försöker vara försiktig med att uttala mig om det, men jag hade en lärare i materialet, den som var katten bland hermelinerna, som uttrycktes i recensionen, som då var förstelärare och ingick bland de mer privilegierade klasspositionerna. Men hon uttryckte det väldigt starkt när det kom till läraryrket, att nej, men först blev det kvinnor som blev lärare. Då rök villkoren lite grann. Nu blir det de med utländsk bakgrund som blir lärare. Då kommer de bli ännu sämre. Så att det finns en sån rädsla. Men det blir på något sätt en icke-fråga. Det måste ju bekämpas på båda sätten. Att både genom antirasism och traditionell facklig kamp i det fallet. Är det inte,
du har ju någon, är det Magnus eller bilmontören som pratar just om detta? Eller åtminstone ger sken av detta? Nej, men precis, och han är ju spännande. Han får ju lite mindre utrymme just för att han inte har lika negativa uppfattningar. Men han jobbar ju på en bilfabrik där de har liksom, ja, men det är liksom två grupperingar av liksom svenska och så en viss utländsk bakgrund på den. Och han är ju väldigt tydlig på det här. Alltså en form av, vad man får väl kalla en form av klassmedvetande i det fallet. Att vi måste liksom, vi måste se bortanför etnicitet, säger han. Vi måste se det här som klass eller annat. Samtidigt som faran med hans position lite grann då skulle kunna vara, alltså, det är en rimlig, det är ju att han samtidigt bortser från de problemen som kanske drabbar specifikt vissa grupper på arbetet eller annat. Att de vill han ju inte riktigt ta in, eller de vill han ju inte riktigt beakta, för att då blir det svårt liksom att hålla den här enade fronten. Så att han hamnar ju i det här dilemmat, kan man säga, mellan det. Så. Maria frågar, säger superintressant och bra föreläsning. Förekommer det också samtal kring grad av vithet, eller var det mest prat om ursprung? Ja, de pratar väldigt lite om hudfärg överhuvudtaget, även om jag tror att det har betydelse i kategoriseringar. Det har också betydelse naturligtvis för att de anser att utländsk bakgrund rent, vilka de kan identifiera det som eller inte. Men dels tror jag att termen vithet, alltså den existerar verkligen. De sista intervjuerna gjordes runt 2015, men ska man säga, diskussionen om vithet har blivit, är mer omfattande även liksom i vardagliga samtal eller idag, så det är möjligt att det skulle se annorlunda ut. Jag skulle säga att den finns där implicit i vissa avseenden, men inte bara. Och ibland blir det också farligt, tror jag, att hamna för mycket i den här dikotomin kring vithet eller inte. Alltså logiken kring rasifiering, tycker jag, och varför jag ibland är skeptisk till vissa liksom förenklande återinföranden av både ras och vithetsdiskussioner, det är ju att rasifieringslogiker kan verkligen ske från andra logiker också. Det är en, den kan ske. Men här finns också stor skillnad mellan polska arbetare och svenska arbetare, till exempel, i materialet. För att ta ett sånt exempel. Så vem som kan rasifieras eller annat är ju också väldigt kopplat till andra typer av liksom makt, hierarkier och villkor än bara vithet. Just det. Därmed inte sagt att inte vithet har betydelse, men ibland kan man hamna väl mycket i den dikotomin, tror jag. Jag tänkte också på den här när de pratade också om, det tyckte jag var väldigt intressant, i någon intervju där de pratade om klädattiraljer som skulle kopplas just till, jag tror till muslimer var det, och nämnde vit tyg och allt det här. Att det handlade inte om personen då, utan bara om kläder. Vill du berätta lite om det? Ja, men jag tangerar ju också ett av de citaten med Charlotte där, som då tycker att det är, som jag tror det är det som säger det i avhandlingen också, pratar om det på sin arbetsplats. Att hon tycker liksom att det finns en motsättning mellan liksom att vara intresserad av skönhet och samtidigt av den här religiösa bilden. Hon har ju verkligen den här bilden av liksom islam som en kvinnofientlig religion där kvinnor beskrivs väldigt högre som någon form av passiva offer för något patriarkat, som då inte kan vara intresserade av liksom skönhet eller utseende eller annat, varför de då inte lämpade att göra det här. Undantaget för henne är ju då om det däremot skulle komma en kund som ser ut att också kunna vara muslim eller annat, då kan de tycka att det finns en fördel med den här bakgrunden, för då kan man liksom använda det strategiskt i det fallet. Men hon vill ju inte riktigt säga och prata om personerna själv som så negativt, utan hon flyttar ju mycket utanför att kunderna gillar inte det här, det ser inte bra ut och så vidare. Men där är väl också väldigt tydligt att hon har väldigt liksom, så här, negativa uppfattningar om islam från början. Men där blir ju verkligen kläderna och liksom kopplade till att de kläds som till exempel signalerar, det är liksom för henne en motsättning mot intresset för skönhet. Just det. Vad fann du var den största utmaningen med avhandlingen? Ja, det var många, höll jag på att säga, så att det är alltid svårt att vara, men rent dels var den största. Ja, men jag tror att den svåraste var ju på något sätt, alltså det är ju någonting i att intervjua människor om vad de gör. Alltså jag har ju genomfört observationer i det här fallet på olika ställen i bostadsrådet och annat. Men det mesta materialet är kopplat till intervjuerna i det här fallet.
Och det gör att flera av de här praktikerna har liksom inte observerat och kommer åt andra mer omedvetna former eller annat. Och ibland pratar man ju om det här nästan som ett, ja, men liksom en form av, jag tycker inte det är något så bra begrepp, men liksom nästan en omedveten rasism, en institutionell rasism och liknande. Och det är ju svårt att komma åt omedvetna handlingar. För jag vill ju liksom visa på strukturella villkor, och det innebär ju också att vi handlar utifrån strukturella villkor utan att tänka på det. Men man kommer ju inte åt en intervju det människor inte har tänkt på. Alltså det ligger liksom i sakens natur att det blir svårt för dem att prata om eller annat. Så där handlar det ju mycket om att verkligen liksom få dem att prata om vardagen. Och inte per definition alltid prata om det här, men se om det kom in ändå på olika sätt så man kom åt det i det fallet. Är det det du skulle vilja arbeta vidare med på något sätt? Liksom? Ja, men jag tror att det skulle vara jättespännande. Jag var inne på att göra det från början. Dels finns det en del redan innan, alltså mer arbetsplats, liksom, etnografier där man kanske följer på en viss arbetsplats. Men jag ville verkligen inte hamna på en eller två arbetsplatser, för då tror jag att det skulle handla om de arbetsplatserna snarare än om klass i bredare mening i det här fallet. Men det skulle vara intressant, och vi är inne nu på att söka pengar för ett annat forskningsprojekt där vi tittar bland annat på liksom integration på arbetsplatser och huruvida vänskapsrelationer kan vara en viktig del för det, liksom över någon form av etniska föreställningar och så. Så det skulle vara roligt. Sen skulle jag också vilja fortsätta lite mer på det här exploateringsspåret och titta på hur folk resonerar kring liksom mer ska säga, hushållsnära tjänster och exploatering av vissa grupper och så. Just det. Jätteintressant. Jag ska se här om det är något. Det är massa tack får jag här meddelande på. Vad roligt. Jättekul. Och jag tyckte det var en jättebra förare. Tydligt och jätteuppskattat att du ville göra detta. Stort tack för att jag fick komma. Ja, och jag vill bara knyta ihop säcken med en sista fråga. Vi har gått igenom rätt mycket. Men ett uppseendeväckande, jag tyckte, det blev nästan komedi kanske är fel att säga, men från ena sidan så ser man så här, den privilegierade gruppen som pratar otroligt stereotypt också. Liksom. Och sen så liksom, nästa kapitel blir det så, men vi tror att, att rasism handlar om brist på utbildning, att de vill skjuta. Jag tyckte det var så otroligt fascinerande. Var det någon som liksom konfronterade sina egna fördomar hos båda grupperna? Alltså var det någon som fick någon slags, inte uppvaknande, kanske är dramatiskt att säga, men någon till, oj, ja men okej, det är så här jag tänker. Det skulle vara spännande att höra kanske när man, jag var ju lite orolig för det, för att en etisk fråga tycker jag är när man gör kvalitativa intervjuer och människor ställer upp och de berättar om sina liv, vad de tänker och så vidare, och så har de en uppfattning om sig själva och så kanske jag har en delvis annan uppfattning om vissa av praktikerna, det vill säga någon beskriver som hur de har hjälpt någon och jag beskriver som en exploatering till exempel, och hur reagerar de på det, och det tycker jag är ett etiskt liksom, beaktande som inte är oproblematiskt i relation till att människor inte ska må dåligt vara med i studier eller liknande. Men, och det ligger ju också i det här tänker jag, att det finns en sån tydligt etablerad föreställning bland de med privilegierade klasspositioner att rasismen finns i arbetarklassen. Det är ett tecken på att man inte är utbildad. För rasist vill ju ingen vara. Det är ett tecken på att man liksom är fördomsfull, att man är korkad, att man inte är insatt. Därav uttrycket inte rasist, men och så vidare. För man liksom vill rationalisera det. Medan de med arbetarklasspositioner tyckte de flesta att rasist finns överallt. Det var liksom deras hållning mera. Förutom några som kanske då inte tyckte att det fanns mer rasism. Men det är klart att det finns lite sådär. Anders som är den som har mest negativa åsikter pratar om liksom PK-eliten på Söder lite grann. Eller så som liksom tolerant. Men där är det tydligt att de är med på lärarklassposter. De ser ju verkligen som att rasismen finns någon annanstans. Och kan utbildas bort i första hand liksom. I det fallet. Jag tänkte på det när Trump vann valet i USA, så hade jag seminarier på med socionomer på, eller studenter i Uppsala, och då var det en student som sa dagen efter, men hur kan Trump vinna? Fattar de inte? Det kan ju inte vara utbildade personer som röstar på Trump. Och vilket såklart är så oerhört fel i alla fall, men det visar hur liksom etablerad den där föreställningen är i det fallet. Och det är ju också intressant såklart vilka åsikter som anses rasistiska eller inte och vad som har förändrats. Det som de skulle ha beskyllt arbetarklassen för att liksom tycka för några år sedan kan nu uttryckas på Svenska Dagbladets ledarsidor utan problem och så vidare. Mm. Okej, då får vi nog tacka för oss. Den Stort här tack. Föreläsningen kommer ju läggas upp. Hur och var
Det kommer komma fram snart, men tanken är att det kommer läggas upp åtminstone en anknytning till vår Facebook så man kan se det här. Tack Mikael för att du ville dela din tid med oss och tack för alla som tittar. Hej då!